Hur upplevde du det här? Va? Hur upplevde du det här? Det var en fantastisk upplevelse. Jag har haft en del framgångar för, men detta var roligt. Nu var ni minst spelade idag. Vad åkte du hit med för förväntningar? Sägers förväntningar för att visste hästen var bra. Det var ingen snack om det? Nej, det var visst det bara löpet gick som det skulle och löste sig fint från start så trodde jag nog det skulle gå. Vi hade ju lagt upp en slagplan. Hur stort var ögonblicket för dig när du ser att din häst passerar mållinjen först? Obeskrivligt. Går det att förklara? Nej, det gör inte. En häst i kriteriet? Ja, det är helt stort. Makeslöst. Nu hade jag ju mamman till den och den var ju också väldigt, gav mig många stor glädje. Men detta är ju lika stort. Jag berättar lite om Lovely Vacation och bakgrunden så. Ja, den är ju ett av Lovely Cons som jag hade, som jag köpte på kriterieauktion som åring och gav 40 000 för. Men den körde ju in 1,8 miljoner. Och den är ju uppfött, den har stått på Arlebergs sutteri och vi tog den hem som åring och begynte att köra med den. Och det har visst helt det att det är bra häst, men ändligt klaffade. Ja, har du haft, alltså märkt av att det kan vara en kriteriehäst? Det märkte vi redan i fjol att det kunde vara. Och det stämde. Lycka till nu i kriteriet och grattis till det här. Jo, tack för det. Tack. Vi vill höra med John också. Som hade vad för tankar under det här loppet idag? Jamen, det var att försöka få det bäst möjliga ut. Det är ju en stor upplevelse för en liten tränare att få lov att köra ett sådant lopp här. Så det var stort. Ja, det förstår jag. Vad tänkte du när de körde lite där framme och duellerade? Jamen, jag vet ju att hästen är starkare och gäller. Ju längre de körde snabbt, ju bättre chans hade jag i loppet. Och det gick smidigt där jag rundade ett helt gäng på sista bort och kom lite grann ner i ryggen. Men jag var lite rädd för att ta upp och tappa farten, så jeg tænkte, faren, jeg fortsætter. De så lige det møre ud derfremme, så jeg vred på, og det gik væk. Hvad fanns i din krop, når ni passerede mållinjen? Ah, fy faen. Jeg har vundet en del store lop i Danmark, og været med i store lop rundt om. Startet lige det hester i Frankrig også, men det her, det var faren. Det tager priset, altså. Fy, men der var langt til mål, tykte jeg. Lovely Vacation, hvad har han for kvaliteter? Han er jo vældig upoleret. Der findes jo utrolig mye at gøre på den her hesten fortfarande. Han springer med handbremsen i og tykker det hele der lidt roligt. Og, ja. Han er lægfuld. Grattis til den her sejren. Tusind tak. Lovely Vacation, Jonny Jensen og Øysten Larsen såklart har gjort jobbet for at ta sig til svensk travkriterium.